sitter vi här igen. Och Viktor får agera kameraman här nu. Mm. Jag är här bakom. Och, ingenting har gått som det var planerat. Vi har flugit bort våran helikopterkamera som gick åt pipan. Våran GoPro-kamera strular lite med minneskort och grejer. Vi ska försöka lösa det, vad det är för problem. Och vi har inte fått tag på någon ny systemkamera. Nej, inte det heller, men det jagar vi som fan nu. Försöker hitta något bra. Nu var vi ju i helgen och körde på Summer Jam. Vi körde supercross, freestyle, motocross-tävling på skojrace. Badade, åkte lite vattenskoter. Ja, massa grejer, sjukt kul. Vi var på cykel i vattnet. Ja, det var jävligt roligt. Ja, jävligt roligt. Och det var ett stort mål för oss att filma. Vi ville verkligen göra det. Vi var sjukt peppade på det. Men det, ja, vi flög bort helikopter och våran sån stabilisatorgrej och hela skiten. Så det har inte blivit något med det. Men så nu tänkte vi göra en liten mellanvideo tills tills vi kommer på något nytt. Och då kommer jag på det att jag kan ju visa lite grejer till mina projekt för de som gillar bling bling saker och sånt. Så jag tänkte jag köra igång med det. Och då har vi... Börjar med jamman eller? Jag lägger upp allting här. En jävla massa påsar här. Så, och det är ju... Det är till min nya freestyle hoj. Är ju ena och... mitt 125-projekt är ett. Så jag kan ju börja med jammagrejerna. Jag kommer ju bara visa lite snabbt här egentligen vad det är jag har köpt. För ni kommer få se mycket mer när vi gör hela videon då. Så det blir bara lite snabbt. Och då är det... Ja, vet jag inte ens vad det är. Kedjesläp. Ja, kedjesläp i kolfiber från Zeta. Samma här är bromsskivskydd bak och ok. Okskydd, bara skyddena. Sen Zeta-växelspak. Lite... Fan, ska man riva upp det eller? Eller kan man bara kika på det? Ja, jävligt fräck i alla fall. Det får vi se sen. Det kommer revolver shift. Kommer komma riktigt projekt sen när vi ska ihop med skiten. Ja, men exakt. Sen blir det svart koppling och broms från Zeta. Här har jag köpt ett extra i titanfärgat. Är det? Och så har jag däckpenna, gul. Den ska ju vara lite retro style på den här. Det blir en kopia på Chad Reed soj. Varför jag kom på det var lite roligt för att nu köpte jag en jamma i och med att jag har ju aldrig kört jamma på det sättet. Och nu blev det en jamma och vi har samma nummer och allting, så tyckte jag den var så jävla fet. Bara super clean och samma nummer, så då fick det bli en sån variant då på den. Och då blir det svart drev. Sjukt fräscht. Ser ni säkert lite där borta. Jag ska visa lite närmare sen. Och samma här, köpte jag ett helt kopplingskit till koppling med och det är titanfärgat också. Extra handtag. Vi ser. Vi ser vad. Det var de lösa delarna det. Sen kommer jag ha ett protapperstyre till den. Kevin Windham-bockning är det på den. Så det är kanske inte alla så mycket. Ett av de värre styrna man kan få tag på. Ja, det är jävligt bra ska det vara. Då kan man ju
ta av denna. Så ska ju det vara så här flex, så du kan ställa på en ratt här hur mycket det ska flexa i styret. Så det ska bli jävligt kul att prova det. Det är ingen vanlig 125 heller, den är ju trimmad med 144 kubik och specialkolv gjord just för den motorn, och det är förlängd, en längre vevstake på den, och ja, det är allt det värsta man kan göra på den liksom. Så den ska även åka och bänka, så det ska bli jävligt kul att se vad det är för effekt i den. Sen har jag köpt ett sadelöverdrag här med helt svart med blåa ribbor bara. Har jag tjuvat lite och satt på redan. Jag kunde inte vänta. Förbereda lite så det inte blir så mycket att göra på en gång. Sen har jag köpt ett HGS-rör. HGS anpassat just för den 144 kubiken. Så i bänken ska vi både testa 144 kubiket. Ljuddämpare. Och så har jag ytterligare ett Van Hassel heter det, ett special också från Holland, men vi ska se vilket som det är mest effekt i, så det ska också bli kul att se. Och HGS-ljuddämparen har jag inte ens tittat på själv, men det är en helt vanlig silvrig sån här lite kortare variant. Så. Kommer sjunga fint. Nej, ja, fy fan. Så det var det röret där. Sen har jag köpt nya fälgar också. Så det blev ja, rätt basic, bara svarta fälgar med blåa nav. Bakfälgen. Så. Kan jag ge en liten... Kan visa lite, jag har lagt fram lite... Som jag sa, det kommer bli jävligt clean decalkit, och det kommer vara från Yamahas original 04 modell. Det är ju en Yamaha 125 2011 jag har byggt på. Men det här kommer vara det lite ett äldre kit som kommer att se ut så här. Jag bara visar lite grann. Det är kylvingen. Framnummerplåten med nummer 22. Och så blir det lite mini discen då givetvis. Jag har köpt ett plastkit, och det kommer bli så gott som original i och med att det ska se så original ut som möjligt, fast med en factory touch. Ja, exakt. Så det blir det. Sen har jag mer grejer att visa, men det gör jag inte idag. Jag har gjort lite andra grejer, som specialbyggt vissa saker och lackat om vissa saker som ram och sving, och som jag sa, specialbyggt en del saker, så det får ni se i själva projektet. Det visar jag inte här nu, så stay tuned. Nej, men jag drar väl igång med, visar upp KTM-grejen också. Rensa bordet för fan, säg simsalabim. Puff. Så. Ja. Nej, men nu går vi på KTM-grejerna då. Och det är en KTM 252 takt. Jag glömde av det. 2017 års modell. Och det kommer jag ha till min hopphoj, kommer det bli. Som min nya freestyle har jag alltså. Och den kommer bli lite mer både påkostad och mer specialgrejer, allting där. Här är orangea slangar, tanklock, aluminium tanklock, Zeta koppling och broms, bromslock, behållaren till bromscylindern bak. Ett exakt likadant till. vad heter det?
överfallna till koppling- och bromsbehållarna som sitter över styret. Som håller fast de behållarna. Fotpinnar, aluminiumfotpinnar från Parts by Sweden. Jävligt främt. Sen har jag axelblock till bakaxeln som sitter på varsin sida som du justerar kedjan med. Sen har jag en tipp som sitter på bromspedalen bak i titan. Jävligt fränt. Den missar man inte, halkar man inte av i första taget. Kan vi visa sen lite tydligare med. Sen blir det ett svart sadelöverdrag. Helt svart. Med såna här ribbor som man sitter kvar lättare när man sitter ner och ja, kan hålla sig kvar lättare i hojen. Och mycket grövre än originalet också. Munstycken, besticka om den just för freestyle hoj så den ska kunna gå bättre. Lite jag vill då också nämna att vi kommer göra en video så du visar skillnaden mellan racehoj och FMX-hoj. Jajamän, så vi kommer förklara allt det. Det är många som har frågat och tjatat vad vi gör med hojar och allting så vi kommer göra en... Ja. Ja, det är det. För er som är intresserade av att veta skillnaden. Ja, fortsätt. Keep on going. Orangea skruvar som håller gaffelbensskyddena. Kommer bli väldigt, väldigt snyggt med lite text här med zeta och grejer. Skitsnyggt. I aluminium. Lätt ska det vara. Ja, lite kedjelås och sån skit. Inte jättekul att se kanske. Sen är det Parts by Sweden lock till broms- och kopplingsbollarna. Sjukt snygga. Ser ni där bortifrån kan jag tänka mig. Eller inte. Men det här är bara lite snabbt och lätt vad det är. Här har vi en jävligt cool grej. Här har jag beställt massor av skruv och bult. Så jag ska byta ut det mesta skruvar och allting på hojen. Så de är borrade och eloxerade i svart och putsad silver. Även borrade också. Jävligt snygga. Och en del av det är i titan. Och en är i ja, vanligt stål då. Men titanet är det som gäller. Alltså. Det är jävligt fett. Det är ett löst godis. Ja, det är dyrare än guld alltså. Så det är sjukt coolt. Det kommer ni få se sen. Det blir riktigt jävla snyggt när det kommer på. Och det är inte överkurs. Muttrar också. Det är så här. Jag kan säga så här. De här överfallsgrejerna, de är i... De sitter på koppling och broms där. Ja, där är hojen. Den ser ni inte nu. Den är hemlig. De kostar för två små såna här skruvar. Kostar 350 spänn. För två små skruvar. Kör man KTM så måste man ju vara fin i alla fall. Ja, det är... Jag dreglar så jävla fint är det. Ja, då var det. Sen har jag ett styre här. Och det är samma där, Protapper. Och det kör jag, ja det är fatbar då för det måste vi komma över lätt och så på freestyle-hojarna. Och det är bockningen Kevin Windham också, samma som jag kör på fågelpinne. Jag har kört med det innan och jag tycker att det funkar jävligt bra. Och så svart ska det vara. Sen har jag köpt avgasrör från FMF. Och det blir sånt här ja, factory pipe, så här svetsat. Ja, det är svetsat helt enkelt. Lite factory look på det. Sen har vi min skönhet här borta. Och det här är också det jag gillar nästan mest på hela hojen. Tror jag. Eller det jag är mest stolt över. Och det är ljuddämparen till den.
Den har jag redan visat på min Instagram och grejer. Men det är FMFs nya Titan 2.1. Och det är väl vad jag tror det är, ja, värsta man kan få tag på helt enkelt. Det är gjort i Titan helt enkelt. Jävligt coolt, det är häftigt. Tycker jag. Där har vi det. Och så har jag specialbeställt fälgar så som jag ville ha dem. Och då är det svart fälgbana, svarta nipplar tyckte jag var häftigt. Och svarta ekrar, och så körde jag orangea nav på det. Och då har vi framfälg och bakfälg. Och då till det, så till KTM, men den kommer jag köra. Har jag köpt två plastkit och det är ett helt kritvitt kit. Och ett helt svart kit. Så jag kommer köra två olika modeller i det. Och det kan jag visa dekalerna här lite. Det kommer se, det här är det vit-orangea. Kommer ju se ut så här. Lite grann, ser ni. Och så kommer vi göra ett helt kolsvart kit i samma mönster, bara att det blir nästan helt kolsvart och lite grått, så det blir jävligt häftigt. Sen är det samma där, det är lite lackning, lite specialbyggda saker. Lite special freestyle grejer som sitter på, som också ni kommer få se sen. Byggt om lite grejer till lite factory look på den också, som jag inte kommer visa nu, utan det blir när vi bygger ihop allting. Den kommer bli min... Det här är mitt seriösaste bygge jag gjort någon gång. Detta. Med denna KTM. Men där har jag byggt om fjädring. Stylat upp den också. Den kommer ni också få se sen. Den visar jag inte nu. Det är mycket special, special. Ja, mycket special. Och den blev jag också sjukt nöjd med, den fjädringen. Både invändigt och utvändigt får man ju säga. Jag kan ju säga det också. Allt detta som jag har köpt har jag fått tag på Cross Enduro-kompaniet. Som, ja, så du kan få tag i allting här, och jag kan faktiskt passa på samtidigt. Jag hämtade det faktiskt igår, ett klädkit för de som är intresserade, som kan få se lite snabbt. Så det är helt sproilans, nytt från Shift, deras flaggskeppsvariant som jag är superpepp på. Får ni se lite så här. Extremt tunt och rörligt. Jävligt fint, så det är jag skittaggad på. Här är så här väger, inte för att en tröja väger så mycket, men alltså det är verkligen så här. Ja. Smidigt och lätt och luftigt, sjukt fränt. Och som sagt, allt detta kan man få tag på Cross Enduro-kompaniet. De har typ allt hemma och allting. Oftast i alla fall, alla crossmärken och allting, så det är jävligt bra ställe att åka till om man vill ha prylar till sin hoj eller utrustning eller vad fan man vill ha. Nu på söndag ska vi filma lite rolig grej, lite utmaningar hit och dit. Ja, vi ska försöka göra någonting till helgen i alla fall, som har med filmning att göra, som vi kan visa det. Det här blir bara en liten spontan video nu, som vi tänkte, fan, vi får göra någonting i alla fall. Så det här kanske inte är det roligaste att titta på för alla. Alla var nördar i bling bling saker och de gillar ju det här kanske. Som sagt, vi kommer köra på med filmning. Ju mer tiden går, ju mer saker kommer vi hinna införskaffa oss, ju bättre kommer vi bli på att filma. Nu är vi fortfarande uppstartningsfasen. Men är det någon som ni vill se, vad vill ni se mot när vi kör cross, freestyle, när vi gör galna grejer, olika challenges, eller vad vill folk se liksom? Är ni sugna så är det bara att kommentera. Vi kommer göra massa blandade grejer också, det kommer inte vara såna här videos här jämt liksom. Nej. Det kommer ju bli hänga med ut på äventyr, det kommer vara när vi gör saker som inte är samma cross gör också liksom.